I linjekock på 100 dagar ska jag, Viggo Kavling, försöka bli kock i ett professionellt kök. I ett professionellt restaurangkök finns det en souschef, hon eller han är ungefär som Zlatan, och sen finns det ett antal stelbenta mittbackar långt bak, och det är en av de platserna som jag aspirerar på. Min lärare kan allting och jag kan nästan ingenting. Välkomna, vi är tillbaka på Surfers och vi står här med de bästa av de bästa. Vad ska vi göra idag? Ja, 今天我们来做一点啥? 那个豉椒豆腐. Ja, ni fattar. Harmonisk tofu är det vi ska laga idag. Harmonisk tofu. Tofu, det är ju sånt som vegetarianerna äter för de är dumma i huvudet, eller? Ja, så är det lite i Sverige. Ja. Vi använder ju tofu som ett köttsubstitut. Och lagar man det som ett köttsubstitut, då blir ju bara en dålig variant av kött. Men för kineserna så är tofu sin egen råvara. Och då har man sina egna tekniker för att tillaga den. Och då går det från att bli något tråkigt, torrt och dassigt till något som verkligen sjunger. Sjunger? Vad ska vi göra? Sen har vi lagt två idéer. Nu ska vi köra tofu. Tofu, jag tänkte att göra det är lite mer utmanande. Lite mer nyttigt. Det har inte funnits i andra ställen. Jag valde att göra det andra ställen. Att göra det här tofu. Jag börjar med att skära tofu. Jag ska presentera det här. 这些是做豉椒豆腐那个豉椒豆腐酱的那个调料，啊，这是海鲜酱。 Det här är alla de kondimenter som vi sen ska använda när vi lagar till den här rätten. Så han presenterar ingredienserna nu så att vi har först hoisinsås. Ah, vi såg jag. Dōjiāo. Vi har något som heter dōjiāo som är en syrad hackad chili. Det här är också det som gör att rätten har sitt specifika namn. Den. Yes. För att de här svarta bönorna, de harmoniserar de fem smakerna inom kinesisk matlagning. Okej. Okay. Doubanjiang. Sen har vi doubanjiang eller chili bean paste. Det här är hjärtat och själen i Sichuans matlagning. Mycket viktigare än både chili och sichuanpeppar. Okej. Okay. Mm. Ingefära. Yes. Och vitlök. Och sen hackad vitlök. Yuanliao, zuliao och tofu. Ja. Då börjar de med själva tofen. Jo, duibarga, det ser jag kan göra. Tofen skärs i mitten. Så nu kommer den här tofen att friteras. Och jag ska kontrollera att den är i rätt grader. Jo, en bianhua. Men som vi har tagit med att det är lite. I Kina så skulle en kock aldrig använda en termometer när man kollar oljan. Utan man tittar på oljan och lär sig hur den agerar, hur varm den faktiskt är. Så 230 till 240 grader. Ja, det verkar ju stämma. Nej. Okay. Är vi med? Det här verkar vara farligt moment. Om man är hemma och tycker att det är lite farligt att hålla på med så här mycket olja så funkar det jättebra att köra en vanlig stekpanna och ta lite extra olja i den och sen så steka den istället. Så här är det så här kan göra. När den är gyllen gul, då är den klar. Okej, vi kan vänta. Vad är tofu? Vad är det egentligen? Vad är det? Så växer den inte. Tofu, det görs ju på sojaböna. Torkad sojaböna. Okej. Och tekniken är väldigt lik när vi i väst gör en ost. Man tar en torkad sojaböna, mixar det först med vatten. Så man får då sojamjölk. Kokar den. Och sen så ska det hällas i någonting som gör att den här sojamjölken då ystar sig. Och det kan vara en bas, det kan vara en syra. Oftast är det någonting basiskt som gör att den ystar ihop sig då. Då häller vi ner lite olja först. Det är lite jord, okej. Vårlök. Det är badjo. Sichuanpeppar och stjärnanis. Och sen så mörk soja. Det är lao så här sen soja. Ljussoja. Ljussoja, den såg mörk ut. 50% fel eller rätt. Det är som på rouletten, va? Ändå, man tänker det är bombsäkert att tjäna pengar. Och ändå så står man där och banken blir rik. Det känns som att man spelar på en annan planhalva. Kan du fråga honom, äter du svensk mat? Tack så mycket. Ni är Radiant här. Så du går hemma. Ja, här är jag. Du är Sivan-Tusha. Jag... Det är... Jag vet inte. Jag har sagt...
给爸爸吃瑞典的吗？给爸爸哪个？给爸爸那个瑞典啊 ，kebab， 然后点 kebab， kebab 了 ，kebab 了 ，OK。Nu har Tao plockat fram de här svarta fermenterade sojabönorna som han först har sköljt. Det här var, säger vad igen, sojabär, nej? Svarta sojabönor. Svarta sojabönor. De är ju svarta naturligt. Ja. Och sen så är de fermenterade. Och då får man en otroligt mustig, djup umami-bomb. Umami känns som ett favoritord. Det är ju det. Det är ju väldigt mycket umami generellt i asiatisk mat och framförallt i kinesisk mat. Du kan ju tycka att det här är en smak. Du kan vän vän, vän vän. När bönorna börjar dofta gott, då vet man, då är det bra. Ja, det är intressant. Det är intressant. Så, nu kan man gå i med doubanjiang eller chili bean paste. Det här är ju huvudingrediensen i många Sichuan-rätter som till exempel mapo tofu. Då är det just det här som man ska ha. Det är en fermenterad chilipasta på bondbönor. När man ser att oljan börjar bli röd, då, att den har fått ur färgen ur doubanjiangen, då är det bra. När, och så börjar den lukta lite gott, då kan man gå i med lök. Lite mer olja. Om det börjar fastna lite i botten, så i med mer olja. Hajsinjiang. Hojsinsås. Det är typ det godaste jag vet. Är det så? Att den skulle kunna, den kan jag äta rå. Jag kommer ihåg första gången, vissa grejer kommer man ihåg hela livet. Första gången man åt Pekinganka med Hojsinsås, det var så jävla gott. Tanken nu med den här såsen är att den kommer få stå och koka ihop och bubbla. Och när sen tofun är kokt ett tag, då kommer vi ta upp den, skära den i skivor, lägga den här såsen ovanpå och sen ska hela det paketet ångas. Det är 69, va? Och Shaoxingvin. Det känns som det är jättevarmt. Det kommer det vara. Men all bra mat kommer ju med andra gradens brännskada i munnen. Okej, så är det. Ja, men nu har vi lärt oss något nytt här. Okej, här då. Här då. Det blev jättegott ju. Smakar på tofu-soppan där. Jag smakar på den också. Jag har sköljt av skedarna emellan, alla ni som undrar. Det här tyckte Missa var bra. Det tyckte jag var jättebra. Det tyckte jag också. Det är intressant för att de smakerna man tycker saknas här finns ju där ju. Man förstår ju att det liksom... Kompletterar varandra. Nej, det kommer giftas ihop sig. Så vi kommer att ta ut tofun ur lagen. Sen får den svana lite stund. Så kan jag skära den i tunna skivor. Vi kommer lägga den på en tallrik. Såsen kommer att läggas på tofun. Och sen ska det ångas i de här bambukorgarna i 8 minuter. 8 minuter. Det här ser ut lite som tycker en blöt Lovikkavante. Eller lite som ett konstverk av Joseph Beuys. Ni som är lite intellektuella, ni kan googla. Jag fattar, det är han, ja, skitsamma. Ja, sedan skär ni på diagonalen. Och det är ju bara, det ska vara estetiskt tilltalande. När man lagar kinesiska rätter så är estetiken i skärningen är oerhört viktig. Det känns, alltså han gör det här väldigt sensuellt. Otroligt sensuellt. Det är så, ni kan det skriva jag. Så är det Och sen... Den här harmoniska såsen ovanpå. Då var det min tur. Ja. Så. Det är inte ens ett sånt. Det är okej. Han har pjärna. Ska jag så? Det. Nej, no. Vänta. Aha, okej. Okay. Får man bort båda endbitarna? Jag tror man blir en bra älskare att hålla på med det här. En bra älskare? Ja, för att man måste vara liksom känslig. Det är, och så, det är inte bara att smasha på om ni förstår vad jag menar. Kärleken till maten kan skapa även andra barn. Och sås? Nej, mig går inte. Det är dåliga, mig går inte. Det är såsen, ni fan, det är inte sen. Zeng det här. Att det är mycket gör absolut ingenting. Det kommer inte bli för salt eller så, utan det är bara att ösa på med sås. Så va? Det är okej, det är samtidigt zeng la. Nu är den klar för ångkokan. We'll be right back.
Du, hur kommer det sig att du blev kines, höll jag på att säga? Ja, jag har ju förälskat mig verkligen i Kina. Jag åkte dit första gången 2006 med Ostindiefararen Göteborg. Den här båten som de byggde där. Exakt. Och du hjälpte till, eller? Ja, jag var först Timmermans assistent. Timmermans assistent? Ja, båten är gjord helt i trä. Är det ekbåt, eller? Ja, bland annat. Så att själva däcket var i ek. Ja. Och ja, vad är det på sidorna då? Det är väl furu, vill jag minnas nu. Är det ekskrover? Ja, det är det väl, va? Ja, visst är det det. Ekskrover för dig. Så att mycket ek gick det åt till här. Det var ju tur att vi i Sverige här har ju odlat ek något fruktansvärt för de här ostindiska skeppen som skulle åka till Kina. Så att när hon väl hade tagit sig då från Sverige till Kina så behövde de hjälp att reparera henne för resan hem. Okay. Och då fick jag chans att åka dit. Jag hade jobbat lite med trä och på olika bondgårdar i Sverige. Så jag fick åka dit och hjälpa till och snickra på henne inför resan hem. Och den där världen är ju ganska liten, så att när man väl visar att man vill jobba på båt och kan jobba hårt, då är det lätt att hoppa från en båt till nästa. Så att det blev ett par år för mig med olika skuter världen runt. Men Kina hade alltid en väldigt stark attraktionskraft på mig. Och jag blev ju fascinerad, för att jag ville förstå mer. Så att jag tog mig tillbaka och det blev till slut 6 år i Kina för mig. Oj! Och kinesisk fru och 2 barn, så att nu är jag ju fast, så att säga. Ja. Du, kan du inte be honom visa den här knivväskan? Ja, för att när man använder en sån här stor kniv och skär mycket så sparar man väldigt mycket energi. Det ser ju ut som att om man använder en lite lättare, mindre kniv att det skulle hjälpa dig att spara energi. Men tvärtom, skär man väldigt mycket som man gör i kinesiska kök, då vill man ha en stor kniv. När man bara ska skära någonting för att det ska gå väldigt snabbt och man inte orkar plocka upp de här stora, så tar man den där lilla. Och vad är den då? Om de inte är döda så bara smäller man till dem. Ett måste i sitt knivsätt. Det här är ju för att kavla dumplingdeg. Aha, okej. Okay, okay. En dumplingkavel. Alla behövs. 你这么多刀都需要吗？最经常用的是这两把，完了这个是这个用。De här två är det han använder mycket av. Den lilla där sporadiskt och den där egentligen inte alls. Det finns de som säger att det inte finns några skillnader mellan män och kvinnor, och så finns det de som säger att det finns vissa skillnader. Och jag tror mäns besatthet av knivar måste ju vara nedärvt sedan jägartiden, alltså att ta en kniv och springa runt och visa upp sig. Och ja, det är något extremt manligt med kniv. Och liksom att köra motorcykel också extremt häftigt. Ja, men en sån väska, går inte bära på den. Det borde alla män göra, inte. Okej, okay, men då gör vi klart tofun då helt enkelt. Okej, okay, den harmoniska tofun är klar. Ja, det här är den som talar upp och det här är den som du la upp då. Men inte så stor skillnad faktiskt. Att lägga upp en sån här rätt är inga större problem. Utan har man bara en god sås och kokar tofun väl, då kommer det här att bli en jättegod rätt. Okej. Okay. Och man får den så här på restaurangen? Precis. Då serveras den precis på det här sättet. Mm. Vilken är min? Ser du det? Jag skulle kunna se det, ja. Det skulle jag absolut kunna göra. Här kan jag visa här då. Jag hade länge en egen teknik som är att man åt med pinnarna så här istället. Och sen fick jag veta då att det är så barn äter i Kina. Så att det var inte bara jag då. Okej, okay, då tar man... Och får med lite sås, tycker jag. Såsen är godast. Såsen är goda. Han är inte van att använda det här. Är det svårt med chopstick? Nej, jag försöker. Det blev jättegott. Nej, men konsistensen är... Vad ska jag säga? Nej, men den är liksom... Ska inte ni andra äta lite också? Jo, men det är klart, vi måste prova. Ni måste... Ja. Sån här mat som man verkligen blir glad av att se på. Och ännu gladare när man får äta. Jag tycker man blir lite uppeldad. Ja, det är bra fart i den. Det är det verkligen. Men kära vänner, då har ni lärt er lite om tofu och ni har lärt er lite om Kina och ni har lärt er lite mycket om knivar. Vi tackar så mycket för en fantastisk hjälp här. Linjekocken rör sig framåt i sin utbildning. Prenumerera gärna på programmet, dela det, skriv elaka kommentarer, skriv snälla kommentarer. Ja, kom hit till Stövels och käka.
Men nu för den här gången, tack så mycket, hej då! Ciao, ciao! Hemligheten med tofu det är att ge den lite alltså skal, lite ja, men, när den liksom steker på, att den får lite, den blir lite krispig. Det här att den är liksom som en sillmjölk är rätt igenom. Alltså vi har redan mozzarellaost, vi behöver inte något ännu halare. Så att ge den lite karaktär och sen så kan till och med vi som älskar kött njuta tofu.